det var kul att få spela hemma. Det var, jag såg fram emot det verkligen innan. Och jag var nervös. Och inte så mycket mer än det. Jag såg, som sagt, jag såg fram emot det väldigt mycket. Att spela mot en spelare som ligger 60 i världen och sätta upp alltså så många lägen till att förlänga en match och hänga i där med efter 2-0. Micke visar så många gånger idag att hur bra han kan bli, tycker jag. På alla sätt alltså. På alla sätt. Jag är mer besviken över att jag kämpar bra, det tycker jag också, men det är lite för stor respekt för jag ger dem utöver bara rankingen. Och jag är besviken av att jag inte lärde mig mer från Sverige-matchen. Så jag har redan gjort den här slå igenom, utan kämpa bra matchen mot en som ligger så högt. Så jag hade hoppats på att jag skulle kunna gå in idag och inte ha det där huvudet, men det var kvar där. Och ja, de två första seten, även om jag kanske, som vi tyckte, spelade solid tennis, så jag är inte på banan för att vinna, utan jag är bara mer där för att spela det vi ska. Och sen inser jag för sent att, som vanligt, det var lite samma sak mot Sverige. Okej, där var det tvärtom, jag fick en bra start, men det var inte förrän i andra set jag förstod att jag hade chans, och sen försvann det ändå till tredje. Jag trodde jag inte heller jag skulle vinna, så jag trodde jag skulle ha lärt mig mer efter den matchen, och tyckte jag absolut inte jag gjorde så. Jag tror vi båda, eller jag tror han till och med kanske i värsta fall var lite tröttare än mig. Eftersom min puls var väldigt hög i slutet, så vem vet, om jag hade gett honom två sådana där sätt vid början, vem vet vart han skulle ha varit i slutet. Så jag är glad över att jag inte vek ner mig, även fast det var breakdown. Jag lyckades komma upp igen, men det gör jag väldigt ofta, så det är inte så liksom, det är inget jag kommer gå hem och fira över, utan jag vet att det där är min starka sida, och vad jag behöver jobba på det är att inte ge dem den respekten på grund av ranking. Game, set match, Netherlands. Det är underbart att Micke sitter här och säger de här orden, 18 år liksom, och att hoppet finns där, att vi ska kriga. Det är underbart att bara lyssna vad han pratar om här. Och det är så man känner också. Det är liksom, det är bara ut och ösa och ta bort respekten. Vi vet att vi möter ett bra lag, men vi är också bra.